Lower hips. Get out of the knee. Or to back up. Så härifrån. Igenom. Så långt in det kommer. Tillbaka. Fem stycken hela. Lugnt. Ner. Rygg. Tio. Träffa här. Precis som du köpte skeden. Så i den här positionen ner i sidan. Sidan. Så 20 stycken på ryggen där. Det blir 10 på varje sida. Håll i ordentligt. 20 sammanlagt. Här. Och så är det fram. Så det är en som är rak och en som är böjd. Flexibilt. Är det alldeles för lätt? Kolla. Så. Trycker upp så mycket du går. Och knallar. Så kör vi den här. Bromsa. Ja, okay. Låt oss göra vad som helst. Ena benet dit, andra benet tillbaka. Okej? Precis. Långt åt sidan, Mange. Långt åt sidan. Igen. Häng ut ännu mer. Kolla in i andra väggen här. Kolla in i andra väggen här. Där, jag sträcker ut höften. Precis, tryck upp det raka armar varje gång. Tryck upp, tryck upp. Kom igen. Kom igen då. Runda ryggen lite till. Så där rund ryggen hela tiden. Och så böjer du bara armarna nu. Böj armarna bara och håll och mage på vägen upp. Böja. På vägen upp nu också. Raka ben, raka ben. Kom igen. In med huvudet och rulla upp. Här, nu. Och så rulla upp. Nice. Raka armar. Mycket bra. Knäna. Jobba på den, Oskar. Kom igen nu. Långt åt sidan, långt åt sidan. Tight core. Precis. Högt upp med höften, Jakob. Tio.
Kom igen nu. Ja. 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 Ja.